Den första ska snubbla och ligga där och grubbla. Den senaste gången Vallebyspelen spelades var för 13 år sedan. Och mitt under matchen så gick strömmen. Vi glömde maskotten. Den lämnade en lapp vid hallen igår kväll med hot. Maskotten måste vara den som polismästaren tror att tillbaka. Och att den är farlig. Och att vi måste stoppa spelet. Maja. 16. Jag vet. Vad? Vallebyspelen ska avgöras. 4 verser. 4 spelare. 4 offer. Ingenting kommer att hända på matchen imorgon. Det kommer det visst. Nej, det kommer inte. Jo, det kommer. Nej, sa jag. Jo, det kommer. Nej. Jo, det kommer. Nej! Ja. Barn som löser brott och polisen som tror på spöken. I just love it. Ni kan inte lägga det här på mig. Nej. Ni är bäst. Välkomna hit, Cecilia Fors, Tina Marcic och så har vi Jonathan... Writings. Ja, tack, tack. Vad är jag som skriver så dåligt här? Jonathan, då får du första frågan här också. Fan också. Vad var ditt viktigaste fokus och egenskap av producent som är liksom att liksom behålla liksom den här identiteten? För det har ju gjorts några filmer tidigare. Ja, det har det. Men det som särskiljer det här, det är ju alltså från andra barnfilmer, det är ju spänning. Vi kan inte tappa spänningen. Så vi har ju verkligen valt att liksom luta oss in i det. Och vi blev ganska inspirerade av idén att göra årets Halloween-film för barn. Och det tyckte vi var kul. Så vi värmer upp folk inför äkta skräck. Först ser de den här. Sen några år senare kan de gå och se äkta skräck. På bio, helst. Men sen också, vi jobbar ju med många nya talanger. Som Cecilia Fors. Ja, jag har aldrig varit med i någonting. Nej. Faktiskt. Tidigare. Nej. Jättekul. Helt ny, vi hittade henne på gatan. Ja. I Falun var det. Tack. Ja, från Falun. Ja, precis. Ja. Och sen så, men också... Tina som återvänder som regissör. Du älskar ju spänning. Det är det enda jag håller på med. Skrämmer barn. Och vuxna hoppas jag snart också. Fast du har väldigt mycket humor också. Du lyckas ju väldigt bra att blanda humor och spänning. Alltså. Det är lite av dina... Min specialitet. Din specialitet. Ja. Jo, men det gör jag. Och jag tycker det är väldigt roligt. Och någonstans, det är ju det som går hand i hand. Alltså, ju roligare vi kan göra det, desto läskigare kan jag gå. Och det har vi verkligen jobbat med i den här filmen. Ska jag säga. Mm-hmm. Så att jag har genom mina år med Sommarskuggan och förra Lasse-Maja-filmen, jag har ju verkligen övat, kan jag ju säga. Jag har testat och traumatiserat mina kompisars barn på olika sätt. Så att jag tänker att jag liksom är spot on nu. Och många regissörer säger det här med att man inte ska regissera barn och hundar. Och Ingmar Bergman sa att man inte skulle göra middagsscener i film för ett helvete. Men du har bara regisserat barn. Ja, och alla de grejerna du nämnde. Jag tror att vi har allt det där. Vi prickar av liksom barn i en djuraffär och så har vi ett kammarspel där ni och alla skådespelare är i en scen i typ 6 minuter. Ja. Så att vi har allt det där. Och det är väldigt roligt. Härligt att höra. Och Cissi, du liksom, du får vara evil, alltså en elak roll. Det var inte riktigt van vid, eller gillar du det? Det är helt ljuvligt. Ja. Jag har ju längtat efter det här. Släppa ut demonen inom mig. Ja. Så det fick jag ju göra med råge. Men hon är också en varm person, tycker jag. När hon får vinning av det, så att säga. En superkul karaktär. Ja. Och också som Tina sa, att blanda spänning med humor, då kan man gå ganska långt i sin psycho bitch. Psycho bitch. Vi kan klippa bort lite. Ja. Och Tina som regissör, då, var hon, det är ett första arbete ihop? Det är det. Ja. Ja. Det var fantastiskt. Tina är en otroligt lyhörd person. Mm. Det var ljuvligt. Det fanns verkligen utrymme för att komma med egna idéer och inputs. Och som Tina sa, var den bästa idén vinner. Det är väldigt vackert. Och det gör ju att man som skådespelare blir fri
Och det är ju det man vill vara. Så tack för det, Tina. Och tack så jättemycket. Och vi har, alltså, det är då premiär nästa månad, 18 oktober. Det stämmer, va? Ja. Varmt lycka till. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket.